stryker på straffspark. Men domaren Lennart Elofsson från Halmstad föredrar att låta spelet gå vidare. Det är Degerfors Vuksevic som tar sig in i Örebro straffområde. Och det är Christer Först som bräker omkull honom. Men domaren vidtar alltså ingen åtgärd. Bara någon minut senare svallar känslorna ännu hetare. Och säsongen tar ett bryskt slut för Degerfors skyttekung Ulf Ottosson. Men det har ingen lagt märke till ännu här. Och spelet fortsätter. Ottosson kolliderar med Örebros Lasse Zetterlund och båda benpiporna i Ottossons högerben slås av. Ottossons ersättare tar hem direkt. Leif Olsson sparkar ner Lasse Zetterlund och Olssons speltid i den här matchen blir bara 2 minuter. Med bara 10 man fortsätter Degerfors att visa den största segerviljan och på den här frisparken kommer ledningsmålet. Mittbacken Christer Eriksson lägger hela kroppen bakom volleysparken. Och Degerforsledningen varar till 9 minuter in på den omdiskuterat långa tilläggstiden. Då får islänningen Stefansson foten på bollen och kvitterar till 1-1 som blir slutresultatet. Men eftersnacket har till största delen handlat om domaren Lennart Elofssons insats. En meriterad domare med 3 år i högsta serien och som också får allt fler internationella uppdrag. En bra domare helt enkelt som råkade ha en mindre bra dag. Och plötsligt upplever ingenjören från Halmstad hur marken gungar under honom. Plötsligt tycks han ensam ha ansvaret för vad som hänt. Ja, mitt fel, det har jag ju sagt till pressen att den bidragande orsak är en svag domarinsats. Och det vidhåller jag, det är det. För att jag satt en nivå som inte spelarna riktigt behärskade och som jag själv inte behärskade när det väl började smälla till ordentligt. Så hade jag satt en lägre toleransnivå och spelarna hade vetat lite mer vad de skulle ha rättat sig efter, så tror jag det hade fått en annan utveckling. Men sen så allt detta som händer är ju naturligtvis inte mitt fel. Just direkt efter matchen, då är man ju väldigt man är nästan helt tom, va? Det blir ett, liksom ett vakuum just efter en sån här match med den uppmärksamheten. Då börjar man alltid fundera på allt det där man kunde ha gjort istället för att åka till Degerfors och döma fotboll och åka 35 mil och få utstå allt det här. Man kunde gå upp på något trevligt fest istället och sluta med kompisar och haft trevligt. Jag har upplevt så mycket positivt, så mycket fint under mina år som domare. Jag har fått så många fina kompisar runt om i Sverige också. Vi är flera familjer som umgås och stöttar varandra och träffas på semester. Jag skulle nog helst vilja fortsätta faktiskt. Det skulle jag vilja. Brage har för första gången vunnit en hemmamatch.